Berätta vad det är som du har fått av Erik i present. Det är en sorts energidryck som heter Kilo. Jag fattar inte varför en energidryck heter Kilo. Det verkar passa dig väldigt bra, Johan. Det passar mig väldigt bra. Kilo. Kilo. Ja, men jag får också. Kolla. Är det gott? Ja, men taste. Fy fan, vad det smakar pikant. Bekant, jaja, nu ska ni inte säga fler. Jävlar, den smakar hash. Ja, den smakar faktiskt samt. Den smakar mycket hashish. Alltså, vi ska inte det här hållet, vi kan gå det här hållet. Ja, just det. Jag ska extra mega kyckling. Jag vill fan också ha tzatziki, souvlaki, griskött och sushi. Ja, det är så jävla gott. Alltså, den lyfter verkligen, det är helt sjukt. Den smakar också. Den smakar rosa, ja. Ja, det är jag. Ja, ja.